Hjärtligt välkommen tillbaka till en ny video. Ja. Idag ska jag göra vad jag har i säcken video. Ska vi lägga där borta i gulvet. Ja, så ska jag kika på som är där. Nu är det bra att hämta. Tada! Först så har jag två handskar där. Två skihandskar. Och så har jag en lue där. Normal lue. Och det var allt. Här har jag mina med. Här har jag varit all den här flottan med. En linjal som är helt lös. En matteplan eller matteplan och utplan. Matboxen min. Kanalen min. Ett kinderägg. Två socker. En blyant, en strick, ett hjärta, tejp eller sockerlag och en lapp. Jag vet aldrig när man har brukt för det. Det var idag. Det är en väldigt kort video. Men ja, jag skulle ju säga det en ting. De som ser på den videon kan de please ge mig idéer. Jag kan göra en nästa video.
neste video, eller hvilken vei. Please, skriv det i kommentarfeltet, sånn at jeg husker det, så gjør jeg sikkert. Og nå har det kommet over 20 abonnenter. Nei, men 20 kommentarer, det jeg kan gjøre. Jeg skal gjøre en konkurranse eller challenge. Sånn det ser ut. Ja, please, bare gi... Altså, bare gi en liten kommentar i kommentarfeltet. Jeg har så lyst til å gjøre noe, men jeg har for aldri det. Jeg kan ikke bare ta en idé, vet du det. For da blir jeg kjempeglad. Så, ja, det var alt for i dag. Husk å abonner og subscribe. Og gi en svær tommel opp. Så ses vi i neste video. Thank you.